Hej på er, idag är jag otroligt spänd, som jag alltid är. Men det här är liksom något unikt som jag inte har gjort tidigare på min kanal. Basically, för att ta det här kortfattat, så vill jag göra videos där jag testar dyrt versus billigt i sminkväg. Jag vet att Jeffree Star gör det och jag tycker att de videorna är så himla roliga och jag har liksom inte riktigt sett att det finns något sånt i Sverige. Så därför vill jag testa helt enkelt att göra det i den här videon och se lite vad ni tycker om detta konceptet typ. Så i denna första sån här video så är det foundation vi ska testa. Alltså, jag ska testa en jättebillig foundation versus en jättedyr foundation. Innan vi drar igång så vill jag bara berätta att den här videon är i samarbete med Chiquelle. Jag har lite smått börjat bygga upp min sommar slash vårgarderob och jag ska ta och visa er riktigt fina kläder idag. Och med rabattkoden LISALISA får ni 20% rabatt på allt förutom rea och skönhet. Nu till sommaren vill jag testa lite guldsmycken för att jag kör alltid på silver annars bara. Och de har ju så fruktansvärt fina smycken, så jag har klickat hem några här. Först ut är ett par guldiga stjärnörhängen. Nu är mina öron väldigt röda just för att de var lite kluriga att få på, men de är superduper fina. Och sen här har vi ett väldigt simpelt halsband som har små små typ, alltså coins skulle jag säga. Här är ett par till örhängen som också är alltså lite så här coin-aktiga skulle jag säga. Och sen är det detta halsbandet som är lite längre i modellen och den har liksom två stycken kedjor. Jättefint. Nu går vi över till kläderna och det första plagget är det här linnet. Så himla fin färg och verkligen en nice, snygg modell. Och sen så kan man typ slänga över en kofta. Den här är också från Chiquelle sen tidigare. En perfekt outfit att ha på liksom en sen sommarkväll liksom. Det här var en jättefin svart klänning. Jag tog den faktiskt i två färger för att den var så himla fin. Den är då lite längre i modellen som ni ser. Den har två stycken fickor här. Sen så där bak så är det en knytning. Och sen samma här, bara slänga över en kofta liksom. Här är samma modell på klänning fast en vit sådan. Så den har också de här fickorna och sen knytningen här bak då. Alltså titta på den här klänningen, jag orkar inte. Den är då V-ringad, den har lite puffiga ärmar, knytning här, puderrosa, svarta prickar. Kan inte bli bättre. Sen har vi den här tröjan som man verkligen bara kan slänga över en klänning. Det här är ju minst sagt en 10-poängare. Leopard, klänning, kan inte bli bättre. Det är en liten annan modell på den här som ni ser. Det har liksom inte att det är tight här. Men överlag så är den ju väldigt lik den förra. Jag älskar verkligen modellerna på de här klänningarna som jag visar nu i slutet. De är verkligen så fina. Och jag tänker liksom att när man har fått lite färg på kroppen så blir det ju galant det här. Och jag tänker också med guldsmyckena. Det ser lite konstigt ut nu för att jag är så himla blek. Men ni förstår ju poängen liksom. Och det här är då sista plagget för den här halen. Det är samma modell som leopardklänningen fast den är i svart helt enkelt. Och de tre klänningarna jag visade nu i slutet har en typ av knytning här i midjan. Och klänningen är mer urringad än vad jag visat, men jag har satt en säkerhetsnål här för att jag gillar inte riktigt att ha urringat så. Detta var då allt jag hade att visa från Chiquelle. Allt ligger länkat i beskrivningen. Och glöm inte koden LISALISA som ger er 20% rabatt på allt förutom rea och beauty. Så då kommer jag helt enkelt att lägga de här foundationerna på varsin sida av mitt ansikte. Och sen, ja men ha det under dagen. Och sen får man liksom se hur det ser ut sen, ifall det är någon skillnad i kvalitet och hur det alltså sitter på huden och sådär. Det här ska bli så himla himla kul. Och jag har ju verkligen velat alltså någon gång bara för skojs skull liksom testa och köpa någon sån här löjligt dyr produkt och se ifall det ens är värt det. Så nu ska jag äntligen få göra det. Och ja, jag har ju bränt lite pengar minst sagt. Men det återstår att se ifall det var värt det eller inte. Vi tar väl och börjar med den billiga. Det är den här från Essence. Den kostar men typ 70 spänn. Det är 30 ml. Det är en hashtag InstaPerfect Liquid Makeup. Strong Matte Effect Waterproof. Buildable Coverage. Och detta är färgen 10 Cool Porcelain. Det här var den ljusaste jag hittade. Jag är ju väldigt ljus i min hud. Så jag hoppas att den funkar. Det är alltid så med foundation att man tar den ljusaste men den är fortfarande skitmörk liksom. Och alltså det är liksom basically bara liksom så här en plastförpackning liksom. Som har, ja, en liten tub. Alltså det är inte mer avancerat än så liksom. Här ser ni den lite närmare. Med den här så var jag liksom inte riktigt så här orolig över färgen på det sättet. Det är lite så här, den är billig så det är inte hela världen om man har köpt i fel färg. Medan den dyra liksom, om jag har köpt fel färg,
vad gör jag då? Då har man liksom bränt så mycket pengar på en produkt som man sen inte kan använda. Mer, alltså dyrare smink, det är ju så viktigt att få det liksom så här rätt color match. Men jag har ju inte gjort det, utan jag har ju bara gått på hemsidan och beställt en liksom. Jag tog faktiskt samma färg som Jeffree Star, för han har testat den här foundationen. Det är en foundation som många har testat i beauty community på YouTube. Och det är då den här, alltså kolla på den här lådan och så här jämför liksom så här förpackningen. Alltså det är verkligen high tech. Den här är från Switzerland. Vilket, Schweiz. Visst är det så? Ja, ni ser liksom, kolla på det här. Men det är i alla fall en concealer och foundation. Den har SPF 15. Ja, det ser ut så här. Och sen så har vi foundationen. Ja. Och sen så kommer det en liten grej här på sidan. Oj, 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 det är till och med så här en beskrivning hur man ska bygga ihop skiten. Vad är detta? Och jo, förresten, den kostade ju 2100 kronor. Det är sved. 70 spänn versus 2000 spänn. Så här får man ju med då en liten sån här sponge. Alltså verkligen bara inget speciellt med den här. Jag hatar sån här egentligen. En liten borste. För att som sagt, det är en concealer också. Som att det är rättfärdigare det här priset. Nej. En liten concealerborste. Och sen hörni, man får med liksom ett litet stöd. För att såklart, man måste ju kunna ha det här som en liten installation hemma på sminkbordet. Helt normalt. Vad är detta? Här har vi liksom pjäsen. Det är en snygg förpackning, minst sagt. Ofta det är 30 ml i den här också. Och concealern är 2 gram. Alltså, de här två är lika mycket i. Vem hade trott det? Okej, okay, där ser man. Här uppe så är det en typ liten spegel och en concealer som är extremt mörk. Och det här är ju liksom inte en flytande concealer, utan det är ju verkligen alltså fast concealer. Eller den kanske inte är så dum. Jo, det är den. Vi får se, jag vet inte, jag är rädd. Och sen för att ta sig an foundationen så ska man skruva på den här. Så är det liksom en spade, tänkte jag säga. En slickepott typ. Alltså jag tycker nästan att vi börjar med den billiga liksom. Vi ska ju spara det bästa till sist. Liksom så. Så att då tar vi den här då. Den billiga på den här sidan. Och den dyra på den här sidan. Jag använder inte mycket foundation. Men jag tänker att i denna videon så måste jag ju använda mer för att liksom kunna se skillnaden. Och sådär, och se hur den är på huden. Det första jag lägger märke till att den är... Den är väldigt ljus. Jag vet inte, är den för ljus? Men om man jämför med min nacke liksom, så är det ju egentligen rätt färg. Alltså det ser ju så mycket bättre ut sen, givetvis. Alltså när man har bronsat upp ansiktet. Man ska ju liksom inte judge innan man är klar med sminket liksom, det är ju så. Man bara kollar liksom så här, så är det ju helt klart rätt färg. Alltså jag får ingen linje eller någonting. Om man kollar hur den lägger sig, så lägger den faktiskt väldigt, väldigt fint. Alltså det ser ut som min hud. Vilket är fett himla nice. Alltså, det är så det ska se ut. Inte kakigt överhuvudtaget. Men alltså själva coveragen, det är ju buildable. Så jag tänker att vi ska göra det. Nu syns det ju liksom igenom lite rödheter. I vanliga fall när jag sminkar mig så hade det inte varit något problem för mig. För att jag gillar den looken. Att det inte är så spacklat. För den här videons skull så vill jag liksom testa och bygga upp. Och se ifall den blir ännu mer täckande. Med ett till lager liksom. Nej men alltså so far, alltså jag har ingenting att klaga på. Jag tror att jag är klar på den här sidan nu. Och nu är det dags för den här bastanta pjäsen. Alltså, kära någon, alltså det är lite otäckt. Med tanke på hur dyr den är. Och, alltså det här kommer bli, jag kommer ha två helt olika färger på mitt ansikte nu. Ja, det kommer jag. Jag kommer inte kunna gå ut idag. Jag måste lösa det här sen. Med typ bronsa upp det här, för det här... Mm, fast jag tycker ändå att, nej jag vet inte, jag tror ändå att den här kommer vara i en bra färg. Jo, jag måste ju säga vilken färg jag har, jag får ju panik. Det här är crème peach, det står inte peach, det står peche. Pesh. Jag tog samma färg som Jeffrey, för att han är också väldigt ljus i hyn. Det är väldigt svårt att avgöra. Jag tycker inte att någon av dem är fel egentligen. Alltså det är så. Men absolut. Det blir en rand. Alltså, oh, nej. Det här kommer bli min nya favorit foundation. Jag är rädd. Jag är rädd. Jag kan inte gå och köpa foundations för 2000 spänn. Det är liksom, det går ju emot mina principer. 100%. Men wow, vad den lägger sig fint. Alltså, vad gör jag nu?
Jag kan ju inte tipsa folk att köpa en foundation för 2000 spänn. Men å andra sidan så tycker jag ändå att de alltså är väldigt lika i hur de lägger sig. Jag tycker att det är fint så här glow. Alltså ser ni? Det ser väldigt naturligt ut. Medan den här sidan är väldigt matt. Den är inte tung på huden överhuvudtaget. Men den har liksom jämnat ut allting så himla himla fint. Och liksom jag har bara tagit ett lager. Medan här så har jag tagit två. Och det har blivit så här. Och jag tycker att rödheterna har ju liksom jämnat ut så mycket finare på den här sidan än på den här sidan. Så att, alltså jag tror att den här kommer bli så fin om jag använder den liksom så jag sminkar mig vardagligt. Att jag bara tar pytte lite. Det kommer bli så fint. Nu så ska vi ta och testa concealern också. Den ser väldigt orange ut. Nej, den är faktiskt rätt i färgen. Alltså snäppet ljusare än... en foundationen. Och saken är att jag använder ju aldrig såna här concealers just för att de lägger sig så jobbigt i veckan. Och sen så när man sätter dem med puder, alltså de... det går bara inte. Alltså den blandas ut väldigt bra faktiskt. Alltså jag är fett förvånad. Här har vi då sidan med den billiga foundationen. Och sen har vi då den här sidan där vi har den dyra foundationen. Jag tycker att den är så fin. Och alltså som vi ser, alltså det har ju lagt sig i... alltså creasen här och lite under ögonen. Men det är för att jag inte har satt med puder på någon av sidorna än. Men jag ville visa liksom hur det ser ut nu innan. Men nu så ska jag ta och sminka klart mig. Och så hörs vi helt enkelt då. Så där, nu är jag klar med mitt smink. Och jag har försökt att bronsa upp den här sidan lite. För att den var ju då lite ljusare. Och jag, det är svårt att få det likt på båda sidorna. Men ja, överlag, alltså så här från långt håll så är det kanske inte jättestor skillnad. Jag vet inte, det är som det är. Jag tycker absolut om den här sidan bättre. Alltså den har ett mer naturligt glow och ser bara lite fräschare ut än den här sidan. Den ser lite så här dassig ut. Alltså man ser lite här typ lite sämre. Men alltså, kära någon, 70 spänn. Det är skitbra för 70 spänn, men om man... ska vara den som är den nu liksom. På den här sidan så ser man mer att det är en foundation om man kollar nära, medan man inte riktigt gör det på det samma sätt liksom på den här sidan. Jag sätter på en timer nu. Och så tänker jag att jag ska komma tillbaka när det har gått ett x antal timmar. Och jag tänker att jag inte ska liksom bättra på med puder på något sätt, utan jag kommer tillbaka efter några timmar och så får man liksom se hur båda sidorna har presterat. Så det ska bli intressant att se hur de här olika foundationerna reagerar på det. För att ofta för mig så blir det väldigt fult runt näsan när jag har massa foundation och concealer där. Och det är någonting som jag då alltid kollar på när jag testar en ny foundation, hur det blir på näsan. I wish you both good luck. Så hörs vi helt enkelt senare. Okej! Välkomna tillbaka, tänkte jag säga. Klockan är faktiskt 9:15 på kvällen. Jag har då haft på mig mitt smink i 8 timmar och 40 minuter. Och jag har inte bättrat på någonting. Eller liksom mattat ner med något puder. Jag har inte gjort ett skit, helt enkelt. Men om vi kollar bara på sminket så överlag så tycker jag att det ser väldigt, väldigt bra ut. Alltså kärna, klockan är 9 nu och jag har haft på det här i över 8 timmar liksom. Alltså ska jag vara ärlig så... alltså jag ser typ ingen skillnad på de här två foundationerna, alltså så här hur de har hållit sig. Alltså det ser ju stort sett likadant ut som när vi såg sist, bara det att jag är lite glansig liksom. Och att det har väl försvunnit lite på vissa ställen. Men annars så är de i stort sett i samma condition som när jag hade liksom sminkat klart mig. Det är ju en liten så här färgskillnad. Men det är inte hela världen. Det ser ju lite konstigt ut för att jag har två olika foundations. Men hade jag haft bara den här eller bara den här så hade det inte varit några konstigheter, ni förstår. Här har vi då sidan med den billiga foundationen. Och som vi ser, alltså det har väl försvunnit lite mer på det här partiet. Sen så var det ju så redan från början att det var att man syntes, att det syntes igenom lite rödhet och så. Men det gör väl det lite mer nu. Runt näsan har försvunnit lite, men det är liksom inget så här konstigt. Samma sak. På näsan har det försvunnit lite typ här. Men det är inte så farligt heller. På det här partiet har det blivit lite skum. Att det ser lite konstigt ut. Men det gör det inte på den här sidan. Utan där ser det fortfarande bra ut. Och sen så överlag på den här sidan ser det också alltså, väldigt fint ut. Jag är väldigt förvånad. Alltså om man jämför det här partiet med det här liksom. Här runt näsan. Försvunnit lite kan ju vara att jag har kliat mig på båda sidorna. Jag har en tendens att klia mig mycket på näsan. Så det kan vara därför att det är på båda sidorna så. Men annars på näsan så tycker jag att det ser väldigt bra ut. Alltså jag är ju extremt förvånad över det här resultatet faktiskt. Alltså jag tänker liksom, det här är en foundation för 70 kronor.
Och det här är en foundation för 2100 kronor. Och alltså jag märker typ ingen skillnad egentligen. Alltså de är otroligt, otroligt lika. Och jag tycker att de ser otroligt bra ut. För att ha varit på i liksom närmare 9 timmar. Speciellt så är jag ju väldigt impressed över den här billiga foundationen. För att den som sagt är så himla billig. Och att den har klarat av det här är jag väldigt förvånad över. Att den fortfarande ser så himla bra ut. Den här är ju så värt det. Men sen var det ju liksom det här dyrt versus billigt liksom. Den är ju skitbra. Jag tycker att den sitter så himla bra på huden. Att den inte är tung på något sätt. Utan den är väldigt lätt på huden. Och den lägger sig inte konstigt. Utan det ser väldigt, väldigt naturligt ut. Som att jag typ inte har en foundation på. Och jag har ändå lagt rejält lager. Alltså jag brukar inte använda mycket foundation alls. Annars är det bara typ någon droppe så. Så jag har ju mer foundation än vad jag brukar ha. Och jag tycker att det ser så bra ut liksom. Alltså det ser inte spackligt ut på något sätt. Jag kan ju liksom inte riktigt välja så. För att jag kommer ju använda båda. Men om man ska gå ner och vara så här otroligt petig. Så är ju min favorit den dyra. För att just det här glowet, att det ser så naturligt ut. Det är det jag liksom tyckte var så himla himla nice med den. Men sen tycker ju inte jag att den är värt det för 5 öre. Alltså det är ju så ovärt att köpa en foundation för 2000 spänn. Alltså det, nej det skulle jag aldrig göra. Jag kommer ju använda båda. För att jag tycker att båda är så himla bra. Men min favorit är ju den här. Men när den här tar slut någon gång. Inte kommer jag gå och köpa en ny för liksom 2100 spänn. Det händer ju inte. Utan jag använder den ju bara för att jag har den i min ägo nu. Liksom de är ju otroligt lika varandra. Så att man behöver inte den här. Liksom den här är mer värt. Så ja hörni, det här var då allt för den här videon. Och tycker ni om det här konceptet så finns det liksom hur mycket annat jag kan göra kring det här liksom. Det är oändligt. Ta och likea videon om ni tyckte om den. Och glöm inte att prenumerera och klicka i den här klockan så att ni får notis varje gång jag lägger upp en ny video. Så får ni helt enkelt ha det så jättebra tills vi hörs nästa gång. Hejdå!